Hallå! Välkommen till Patrik Pysslar. Idag tänkte jag pyssla lite. Och det jag tänkte göra är att återbruka. Och det jag ska återbruka är härlig, underbar frigolit. Sån här förpackningsmaterial. Och det jag tänkte göra är se möjligheterna om man kan göra en dykboj-modell, sådan dykboj som man drar efter sig när man dyker. Alltså, kärt barn många namn, dykplattform, dykboj, markeringsboj, ja, vad man nu kan tänkas vilja kalla det. De ser ut ungefär så här. Och jag tänkte då se om jag skulle kunna göra dem av frigolit. Som alla vet, om vi hade haft lite vatten, det har jag såklart inte nu, men det är att frigolit flyter ju, och då är det bara problemet att man måste kunna forma den här frigoliten. Så jag tänkte jag skulle göra sånt här att jag ska ta aceton från en tillverkare som jag inte vill berätta namnet på. För jag tycker inte om det företaget egentligen, men jag handlar där väldigt ofta ändå. Och sen tänkte jag färga den med lite vanlig hushållskaramellfärg. För att se om det funkar. Och sen kasta i massa frigolit. Det kommer ju då bli en ganska äcklig sörja. Som kommer påminna en del om klister, skulle jag misstänka. Så jag vill se vad jag kan göra med det materialet. För jag tänkte jag skulle sedan hälla det i en form och låta det stelna för att se då hur det reagerar. Jag tänkte även faktiskt göra ett litet experiment att jag målar på både trä och metall med detta, precis som om det vore en färg, för jag vill se om det stelnar på ett sådant sätt att det kan ge ett skyddande lager. Så jag kanske jag till och med kommer att måla mina blyvikter som jag tillverkade med den här återvunna färgen helt enkelt. Så häng med och titta. Så jag tänkte vi börjar med att ta en vanlig glasbytta, kruka, skål, behållare, whatever. Jag har glas bara för att man enkelt ska kunna se vad som händer, eftersom annars blir det inte så roligt på video. Så vi drar i lite aceton. Just den här acetonen är lite så här skitig, för jag har använt den i ett annat experiment, men det ska nog gå bra, för det är bara i ett experimentstadie. Det jag gjorde med denna var att jag skulle torka ut en hårddisk. Den har stått på tork sedan dess, så jag har inte provat den här hårddisken. Den kommer ju klart inte funka, men man kanske kan få ut någon information om den. Steg nummer två är att lägga i frigolit. Och tittar ni nu noga, eller lyssnar, så hör ni att det fräser. Och det går ju rätt fort för den att lösa upp all aceton som ni kan se här. Så det där ser ju faktiskt ut att kunna funka bra. Så jag tror att det kommer behövas rätt mycket frigolit. Så vi börjar kasta in bara. Ja, det blir ju inte så löst som jag hade hoppats. Kan man väl säga. Kanske. Ja. Vi kanske skulle använda bensin istället. Okej, nu har vi hämtat lite bensin istället. Så att jag var inte riktigt nöjd med hur acetonen
funkar. Så vi provar med bensin. Som ni ser så går det inte så jättebra att använda karamellfärg bensin dock. Det visste jag sedan tidigare av någon märklig anledning. Men vi får se hur frigoliten fungerar i bensinen då. Samma effekt att det fräts. Fortsätter vi fega i här bara. Så jag är inte riktigt nöjd med det här resultatet heller. Det påminner väldigt mycket om alltså resultatet med aceton. Men för att ge det ett rättvist test så måste vi väl ändå fullfölja. Så jag tänkte vi skulle måla lite här. Ska vi se om ni kan se vad jag gör. Så. Jag skulle vilja få upp lite här, men det är ju lättare sagt än gjort. Så vi tar en bit här och lägger ner här. Så, nu ska vi se. Nu ska jag då helst kunna måla med detta. Vi behöver nog så mycket mer dock. Det var faktiskt att jag hade en sked här. In på fingrarna. Det är bra. Nu är tanken att detta ska ju då fungera som en lack på den här träytan. Jag har inte ens borstat av trädet innan jag målar, utan jag bara testar lite. Så för ett jämnt lager. Det var lättare sagt än gjort. Man skulle nästan haft ett verktyg. Jag kan spackla ut det. Vi ser hur det stannar där sen. Och sen så tänkte jag att vi skulle försöka på en bit aluminium också. Se. Här blir det ju genast mycket svårare att måla. Med tanke på att det inte är någonting som det kan fästa i. Vi ska se om det torkar upp lite dock. När man arbetar med det. Ska man nog kunna få ett rätt schysst lager. Det är ju då bensinen som fångas. Och kvar blir den här gosiga plastmassan. Någonting. Så. Nu ska jag låta detta torka. Och så ska vi se hur det blir när det är torrt. Se om det har någon hållbarhet överhuvudtaget. Och tanken från början var ju då att jag skulle göra en dykflotte. Så jag tänkte att vi behöver på något sätt hälla upp det i en form för att se att det verkligen går att göra det jag hade tänkt. Så jag tänkte att vi skulle ta och
göra det på något sätt. Här har vi en form. Och här har jag ett stycke så här. Baklåspapper. Och nu är då tanken att vi ska få upp detta gojset här. Jag skulle bli av med det sista av acetonen. Ser ni att den har redan format sig rätt bra efter burken i sig. Jag tänker faktiskt låta den vara där. Den har ju legat lite längre än vad bensinmodellen har gjort. Men ja, jag har en känsla av att det här kan ju kanske bli bra. I bensinen skulle jag nog egentligen vilja ha lite mer för att smälta upp. Det är skitsamma. Vi behöver dock ha upp den där upp på något sätt. Det är sådär lätt kanske. Så här, vi häller över den här i det värsta i alla fall. Så häller vi tillbaka bensinen. Och sen tar vi den goopy pastan här. Och bara häller ner han här i. Nu ser jag ju en stor skillnad på det som har varit bensin och det som har varit aceton. Då är det ju detta här som har varit aceton. Den har nästan stelnat redan. Mellan det som är bensinen är ju då det här. Det ser ju ut att vara lite mer lättflytligt. Så tänkte vi platta till den så gott det går. Tanken är ju då om man skulle gjuta en dykplattform. Att man gjuter det i ett stort stycke, precis som jag har gjort här. Och sedan låter det förångas helt enkelt. Så nu är det ju bara en väntetid. Rätt lång väntetid faktiskt. Där vi väntar på att bensinen ska försvinna och acetonen ska försvinna. Det är ju bra om det står i lite bra rumstemperatur eller sådär. Så är det bara att vänta och se vad som händer. Risken finns ju att det inte blir tillräckligt mycket luftbubblor i det här. Så den inte flyter, vilket frigolit normalt sett gör. Och då kommer den ju fungera rätt dåligt som dykboj. Men mina förhoppningar är att det ska bli en solid, hård platta som flyter. Som är tillräckligt hård för att man kanske ska kunna fästa lite beslag i och sådär. Men vi får se. Som sagt, det är bara pyssel än så länge. Jag har ingen aning om vad jag gör. Som mestadels av tiden. Vi väntar. Så under tiden vi väntar på det så tänkte jag berätta om lite andra saker. Ni kommer helt enkelt se det i nästa avsnitt. Alltså ni får vänta en vecka. Så tänkte jag visa er lite andra grejer. Den här fina ficklampan. Det är en sån här... för er som kan ficklampor så är det i alla fall en Maglite. Eller ja, det är nog till och med en piratkopia av en gammal Maglite. Den fiskade en dykare upp i hamnen på utklippan utanför Karlskrona. Och det fanns ju inget hopp om att den skulle fungera, för detta är inte någon dyklampa utan det är en vanlig ficklampa. Old school med en glödlampa i också. Riktigt coolt, det är ingen LED som är så här modernt. Batterierna som var i, det är nämligen så att batterier har faktiskt ett bäst före datum. Och det är ungefär 10 år som är batteriets bäst före datum. De som fanns i den här, de hade bäst före datum 1992. Så det gör ju en ungefärlig uppskattning om hur gammal ficklampan är i alla fall.
Och nu är det ju då 2017 och denna fiskades upp månad 8. Och det riktigt, riktigt sjuka är att nu har jag visserligen bytt batterier i den, men de batterierna som fanns i efter att ha så här fixat dem, så funkar den faktiskt. Även de batterierna som var i då. Så detta är alltså en ficklampa som har legat i förmodligen 10 år i vatten utan att vara specifikt för dykare eller undervattensficklampa. Så 10 år senare har någon plockat upp den och nu funkar den igen. Sanslöst fräckt, måste jag säga. För att vara en billig piratkopia så är det riktigt, riktigt, riktigt fräckt. Så det är kul. Vad har jag mer? Jo, för en stund sedan så skrev jag nog på min blogg om mask straps. Såna här. Eller ja, själva gummit här är väl egentligen en mask strap. Detta är väl då ja, neopren add-on till mask strappen. Jag är inte riktigt säker på vad man egentligen kallar det. Det är i alla fall en neoprenbit som man sätter på mask strappen. Och jag har väldigt blandade känslor till den här. Den är ju fantastiskt så till det vidare sätt att när man sätter på den så är det lätt att få över gummisnoden över huvudet. Jag ser att den har lossnat lite här också, för att jag har lekt med den. Men så om man sätter på den här då, så går det mycket lättare att sätta på den med en neopren sån. Det har ju dock också nackdelen att om du gör en giant stride i vattnet till exempel, du står alltså på kanten och hoppar rakt ut, swan dive, och då har den en tendens att åka upp där. Så när man gör då det här giant stridet, så står man ju och håller masken. Det ska man ju göra enligt Paddy standard och alla andra standard, och får den en med. Och då lossnar masken så här. Och sen när man släpper masken efter man är i vattnet för att man ska göra ett okej-tecken, så blir ju resultatet följande. Det har jag visserligen lärt mig nu. Efter ett par misslyckanden kan man väl säga. Och det är kanske inte så farligt, för om man spänner masken på rätt sätt, ni ser till exempel, jag har en väldigt lätt utdragen här, men väldigt djupt indragen på denna sidan, då är det inte så irriterande, för då händer det knappt. Men vad är då fördelarna? Fördelarna är speciellt för sådana med långt hår, för maskgummit där, det fastnar överallt. Så då är det här en fantastisk grej. Jag kommer fortsätta använda den för tillfället, för jag är orolig för en annan sak. Det är nämligen att neopren som blir behandlat så som mina dykprylar blir behandlade, är ju att den luktar redan. Och det, alltså den har ju varit i en dykbag med min våtdräkt. Och alla som äger en våtdräkt vet ju vad som händer med våtdräkten. Och visst, jag kör ju till och med min våtdräkt i tvättmaskinen. Eller ja, tvättmaskinen. Men till slut så luktar den ändå lite funky. Och jag är lite rädd att den här kommer göra det också. Och då får man kanske fatta ett nytt beslut. Men än så länge, 70 spänn för en sån här kommer bespara dig massa om du snorklar till exempel och inte har en hoodie. Den kommer även vara bra om du har en hoodie, fast du får vara lite försiktig när du hoppar i så att den inte hoppar av. Nu ringer det mitt i inspelningen. Eh
Annat som är igång är att jag håller på att skapa en stop motion animering till intro till mina videos, eller några av mina videos. Så ni kommer att se längre fram. Jag kommer inte hinna bli klar med den till denna video, men längre fram så får ni se. I övrigt så tänkte jag visa upp en kort liten filmsnutt från skärgårdsfesten när vi körde prova på dyk för festivalbesökarna. Och det får ni se alldeles strax här. Innan dess så vill jag tacka för att ni tittar, gilla och prenumerera, så ses vi kanske en annan dag. Idag så är vi vid skärgårdsfesten i Karlskrona, vid borgmästarkajen. Dagens uppdrag är att vi ska köra prova på dyk för allmänheten och sådär. Så, unik dive och saltstängt där har byggt ihop en pool. Och har hela kittet uppe så att folk kan prova. Samtidigt så kör man med ribbåten ett antal turer under dagen som folk får boka in sig. Och så hyr man naturligtvis ut kanoter. Nej, det gör man inte. Kajaker och stand-up paddling-utrustning. Så det är på skärgårdsfesten det händer. Ett, två.